Alla stod och väntade i kön för att få komma in. Då hörde de någon som ropade ”Nästa!” Kontrollanten tittade noga på den som kom och sa ”Jaha, du tänkte komma in här va?” ”Jo, jo jag skulle vilja det om det var möjligt”, svarade den som stod framför kontrollanten. Kontrollanten kollade sin lista och räknade. ”Vi får se, jag kollar noga här. Tre, fyra, fem...” Det blev bara fem utav tio saker som du klarade av, så tyvärr, du får gå. Nästa! Men, åh! Oh. Den som inte fick komma in gick iväg och var ledsen. Då stod Jesus där och ropade ”Hej, vad kul att se dig! Är du redo?” ”Va?” ”Jo, hänger du på? Du tillhör ju familjen, så du får ju komma in här med mig. Följ med bara!” ”Wow! Får jag komma in? Tack! Vad roligt!” Vad kul att se dig med, svarade den som hade blivit kontrollerad. Hos kontrollanten hade nästa kommit fram och den fick inte heller komma in. Men jag protesterar, svarade han till kontrollanten. Tyvärr, det går inte. Du saknar tre av tio saker. Och regler är regler. Du får gå helt enkelt. Åh, oh, så dumma regler! Han gick också därifrån och var ledsen. Och då träffade han också Jesus. Hej, är du här, sa Jesus. Vad kul! Följ med mig! Wow! Jesus! Men, Jesus, jag fick inte komma in, sa han som kontrollerar där borta. Men, det har jag fixat, svarade Jesus. Du tillhör ju familjen och då får man följa med mig. Kom! Den här vägen! Wow, vad kul! Nästa! När nästa hade kommit fram till kontrollanten var kontrollanten så imponerad. Oj, oj, oj! Här ser det bra ut! Du har ju klarat en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Men inte tian. Okej. Okay. Du får också gå. Tyvärr. Nästa! Men jag har ju högsta betyg på allt! Ja, förutom den där grejen då. kom igen! Släpp in mig! Tyvärr. Det är bara att gå. Nästa! Hon gick också iväg. Och där stod Jesus och blev glad igen. Hej, vad kul att se dig! Men den som inte hade fått komma in var jättelässen. Inte alls! Jag fick ju inte komma in, så ingenting är kul. Men du tillhör ju familjen. Ja, trodde jag i alla fall. Men jag var väl inte tillräckligt bra. Så jag fick gå. Men, men hallå, vänta! Hallå! Kom den här vägen! Du tillhör ju familjen. Då får du ju följa med mig. Hallå, här! Det är ju här man går in. Åh, du får ju det om du vill.